Jag skojar bara. Det är inget fel på ljudet på eran dator. Det var jag som var lite rolig och inte sa någonting. Så var det någon som gick på det och skruvade upp ljudet så får ni gärna kommentera. Ja, nu har jag glasögonen på mig och det är bra på det sättet att jag ser. Men jag ser så himla suddigt utan lins, eller en glasögon. Jag hade inte så mycket jag skulle säga, men jag kom på det pranket medan jag stod och borstade tänderna och tog på linserna. Så jag var tvungen att göra det. Idag har jag arbetstränat lite grann. Jag har... Vad består den arbetsträningen då? Ja just det, jag skulle titta hit. Vad består den arbetsträningen av då? Tänker ni? Det känns som om jag ska läsa upp nyheterna. Idag har det också hänt nya saker. Det har varit sol och ljust ute. Och det vet jag för att jag har suttit ute i kanske 10 minuter. Sen gick jag in. Ja, slut med nyhetsuppläsningen. Vet inte vad som har hänt. Ja, det var förresten igår så var det någon polisinsats i Rosvik. Där det var en bil som de hade så här, ja, en polisinsats och några hade stulit saker från Storheden. Så det har hänt på nyhetsfronten och sen har Sverige i SVM gått vidare då som de ska spela kvartsfinal idag i hockey. Men i alla fall så har jag hållit på hela dagen med att leta reda på min uppgift i kompetensförsörjning som jag hade påbörjat att skriva för jättelänge sedan. Och den, idag då när jag skulle leta reda på den uppgiften och fortsätta skriva på den. Vad händer då? Ja, jag hittar en mindre version som det inte är skrivet allting i, som jag saknade stora delar. Så att det kändes ju sådär halvroligt och var tvungen att börja om med allting. För det var jag hade skrivit ut en platsannons som jag hade hållit på att svara på olika frågor. Vad som krävs av den arbetssökanden, vad de ska ha för så här, utbildning och vad de ska ha för erfarenheter, vad de ska ha för egenskaper och en massa saker. Men nu hittade jag den till slut och sen har jag suttit och städat lite grann på hårddisken också. Så, och det har ju lett till att jag inte har kunnat vara ute då i det soliga fina vädret, så det är ju lite surt. Men man kan inte både vara ute och sola och få saker gjorda. Så det är där min arbetsträning kommer in. För att när man jobbar med inomhusjobb på kontor så måste man ju jobba inomhus även om solen lyser ute och det är jättefint som idag. Så det har jag tränat på idag, att inte sitta ute och sola och njuta av vädret. Och sen har jag även beställt att de ska komma till Rosvik och montera in, eller montera, de ska sätta in fiberuppkoppling till vårt hus i Rosvik. Det är ganska dyrt, det kostar 12 000. Och sen kommer det att kosta att de ska gräva fram till huset och det kostar 250 kronor metern och det är ju många meter. Så det var inte heller gratis. Och sen ska de ha 500 kronor för att göra hål i huset också. Men det kanske man kan fixa själv. Det kan inte vara så svårt att göra ett hål i husväggen, tänker jag. Det är väl bara att spika eller såga eller någonting. Så löser det sig säkert. Ja, men nu ska jag åka till Boden, till Miriam och sola och vara utomhus resten av kvällen. Bye bye!